Dass man schon Gräfstrupfheim oder was darf da wohnen kommen. Ja. Sonst kann man das Tour haben, nicht? Ja. Und er fing so an, ne, es kann bli der neue Gräfstrupfen, ja. Ja. Men he var liksom varenda pojk som var född skulle grävt upp ett eget hem? Så skulle grävtas upp ett antal hektar. Mm. Det var ju så. Mm. Ja. Det förekom stort i alla hem nog som jag ägde jordbrukat. Det skulle ökas på, så det kom ett nytt barn så skulle ökas på. Och speciellt om det kom ett pojkbarn. Mm. Ja. Ja, när man fick, skulle beskriva ner och vilka sjukdomar som familjen hade och allt sånt. Och idén alltså det här var det lite tvehugget då där det som var chef för skyddskåren hade en annan syn än vad jag hade. Och, mm. Och jag var ju gemet idén att det här sa nej precis, det skulle vara ja. Mm. På det här, vilka sjukdomar som familjen hade drabbats utav. Ja. Så jag hände bara sig, började jag så sa nej, nej. Så ropade han ut, ja. Han tog över helt enkelt. Mm. Ja, det var pinsa helt enkelt. Mm. Det var nog okej, ja. Och det tyckte jag ju inte om heller, så jag måste sa emot också, men det var bland annat en prästson som jag reagerade mot för att jag behöver inte säga något, men i varje fall så sa jag att du ska vara till präst och hålla på med toketenan. Jo. Jo. Men han sa att man måste ju visa en pondus, mm. Man ska utbilda soldater. Mm. Jo, ja. Helt det skulle inte bli rått, nej. Men. Ja. Det var så tätt på det fältet med stupade. Och så kom prästen då, så Sira började på. Vilket välgjort arbete, jo. Och så måste Adriana komma och säga till jag, vilket underbart arbete. Mm. Och här reagerade unga svojkar mot egentligen. Mm. För här var jag frågan om människor här också. Mm. Även om jag var ryssar. Mm. Men så han skulle ju grävas ner då? Det skulle grävas ner då, ja. Det tyckte ni inte om? Nej, vi fick order om till gräva ner så mycket som vi hände. Mm. Bara, ja. Och det var hela roligt att gräva ner, döda människor inte. Men jag var väl kärra då? Va? Jag var väl kärra? Ja, jag var ju kärra också som skulle bildas. Jag fick grana, ja, för tillägg i. Det var arbetsamt, var det väldigt arbetsamt. Och så skulle det dras dit och så skulle det grävas ner igen. Vad var det jag sa då? Nu har frågan om hur kommer det sig att du blev mandarinriddare. Du har skött så mycket ryssar. Ropa ut. Ja. Och det var nog inte så bra att säga heller. Nej. Men nog var det sant. Det var sant att ha varit mandarinriddare just för det. Mm. Jag var en lurare som lurade på och skött mycket ryssar också. Jo. Mm. Ja, han var och en på sitt sätt. Mm. Men jag bara till försök lade av tunga granater var det, så det var tungt att få tag i, men vi hade ju unga friska pojkar med som bondfolkar som var stark nog. Mm.
Så de kunde ladda upp fyra kanoner, så skulle jag ställas in och så skulle jag avfyra. Mm. Och hade jag avfyrat så hade jag fått lämnet av plutonchefen och Adler i gruppen. Jo. Mm. Så jag avfyrar faktiskt, men jag vet inte om man ska skryta med det eller inte. Mm. Avfyrar faktiskt mest utan att pojkar och hade en stor kanon. Jo. Mm. Det var nog som hela luften darrat och man avfyrade den då. Mm. Men du sa en intressant sak, att det var ju bondpojkar. Ja. Var det en fördel att det var bondpojk i kriget? Bondpojkar har rätt bättre styrkor i vanliga fall än vanliga pojkar. Mm. För det var bondpojkar var ju van till arbete med tunga saker. Mm. Så att i regel så var de till bondpojkar väldigt duktiga, för gällde krafttag att lyfta stora projektilerna och sånt. Mm. Så gällde ju det helt enkelt att få in. Jo. Och sen ni skulle bygga korsorna, då var det bra att kunna bygga. Ja, stockar skulle huggas och stockar skulle bäras i korsorna. Och så skulle grävas också, jo. Och det var bondpojkar bra. Och bondsönerna skulle inte äldre som hade lärt sig hur man hanterar stockar och sånt. Så det här det var bra att ha bondpojkar med i korsobyggen också, jo. Det var faktiskt den styrka jag hade. För det kunde vi bygga upp korsorna så snabbt. Mm. Ja. Och så var ni van till siblod då? Vi var van till siblod, ja. Och det här det var ju också en fördel på ett sätt, för att man reagerar på ett annat sätt än det här en som inte har sitt. För att en som inte har sitt som kom i chock igen när man såg för mycket blod, ja. Mm. Du var 12. Ja, när pappa så är det farfar var det som sa egentligen. Då när jag var intresserad av det. Vi hade ju postlådor vid oss. Så det var ju alltid en stund som de bakat posten som de kom till och läste. Och så berättade jag och sånt och så sa farfar, det är du som är så intresserad, kan du köpa ett litet häfte, jag börjar skriva, så får du berätta. Jag berättar för dina barn när du blir gammal, om du blir gammal. Hora grant. Men du skriver under kriget, så skriver du dagbok om. Jo. Mm. Alltså vi måste på ett sätt för lite dagböcker var och en. Då vi var med i elden så kom ju protonchefen då sen och frågade hur det var på här och här stället och vad som hände där och där. Och har du skrivit ner någonting, frågade och så vidare. Och så var det då att man försöker relatera lite grann vad man har skrivit ner. Och, Det var med om allt det i kriget och under minnena. Ja. Hur länge har du hanterat det? Jag vet inte, jag har nog varit hanterat på många olika sätt i mina drömmar. Ofta har det ju kommit fram i drömmarna och är ju klart. Ja. Vissa saker speciellt har kommit fram, ja. Som har varit bättre på ett sätt. Och det är bara att det finns glömt och igen. Och så hade jag ju mycket kamrater som jag kunde diskutera med och ofta var vi nog på samma linje. Då är det kriget, men ibland så fanns ju oliktänkare. Jo. Mm. Jag hängde i hela kriget i efterarbete, mm. kan man nog säga. Då man har råkat likasinnade så har jag kommit fram egentligen och minns du. Det och det och så vidare, ja. Mm. Och alltid så gäller ju frågan om människor och människan och livet. Det var ju här. Mm. Mm.
Ja, det är många som har frågat. Vad ska man svara? Jag försöker leva ett sånt liv på ett sätt, jo. Utan varken tobak eller brännvin eller sånt som en del andra kamrater också använder sig flitigt utav. Och tobak går det med, men brännvin i krig, det rekommenderar jag inte. Man rycker ju sig vilt, så att säga, då, på ett sätt. Så det här... Man måste leva sånt någon gång man ska leva, och jag har försökt leva sånt. Det gör jag fortfarande på olika sätt. Och så har jag varit väldigt intresserad av att hålla min kropp igång. Det har ju varit en annan sak för mig, att jag alltid försöker hålla kroppen igång på olika sätt. Med gymnastik och idrott, och jag ju, jag fick ju vara med till de här olympiaderna. Om inte det var direkt tävling, men i varje fall så var det ett stort uppdrag. Och en stor upplevelse. De får vara med i det här. Och där träffade jag faktiskt bra många utav de som har varit med just i det laget också. Som vi, en del var ju från seminarietiden och en del var ju från andra tider. Ja, jag har ju varit aktiv och jag har en gång i mitt liv att man skulle visa sin aktivitet i olika sammanhang, och speciellt då gäller samhällsbygget och sånt. Så gäller det ju att försöka bygga upp ett godtagbart arbete som kroppen tål. Så här blev jag mycket i delen att jag fick vara förebild för det ena och det andra.